Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med. Mitt namn är Emil Salsiccia och jag är stressad. Oh, så stressad. Jag håller på med den största videon jag någonsin har gjort. Det är inte den här, det här är en minivideo, men den blir kul ändå. Jag tror att när vi la ihop allt så blir den 25 timmar lång. Jag håller på att skala av den. Det tar så otroligt lång tid, men jag vet att ni kommer älska den och jag kommer bli otroligt stolt när den är klar. Och i mitt stressade tillstånd så tänkte jag, fan. Varför sa jag fan? Så tänkte jag att jag skulle spela in en video tillsammans med er. För det blir jag alltid god och glad av. Jag tänker på något annat. Och det vi ska se på, det är 15 i mitt jäkla skitliv. Kan ju inte bli bättre. Och vi ska inte bara se på ett avsnitt idag. För det tror jag inte mättar min stress. Utan vi ska se på två avsnitt. Det första avsnittet som vi ska se på, det heter 15 i mitt liv. Känner mig skitaful. Eller bara ful står det. Så jag ska nog inte säga annat än att ge den här videon en tummen upp om ni vill ha fler såna här 15 mitt liv-videor. Det kan ni göra redan nu. Sen får ni bara luta er tillbaka, ta er en vackra stövel, fyll den med något gott och så kör vi. Först och främst, om det är hon som känner sig ful, hon är inte det minsta ful. Ingen människa är ful. Däremot hennes halsband är ganska fult. Fasen vad stort det är, vilken kedja. Det ska vara på en hoj för fasen, inte runt halsen. Ah, ja, sorry. Det kanske låter töntigt. Men jag tycker att jag är så sjukt ful. Allt är fel på mig. Stor näsa. Det är inget fel på din näsa. Tjocka lår. Du har inte tjocka lår. Små. Fula bröst. Svara inte på det. Alltså det är helt sjukt. Kolla här. Alltså, kom då, jag ska visa. Min bästis Jennifer verkar inte ha några problem med det. Vad menar du med det här liksom? För henne är allt så lätt. Ja, men vad är det? Ja, men för han bara, jag ska träna, jag ringer dig ikväll. P. Vadå P? Vad menar du med P? Ja, men puss kanske, eller? Varför skulle det vara puss för? Alltså, han heter ju Oscar. Och kolla här. Skjut henne. Nej, skjut henne inte. Jobbig kompis. Riktig fjortis. Och folk som säger du. Hon säger du. Jag har inget emot stockholmska. Jag tycker det är en dialekt som alla andra. Men när man säger du. Pratar folk så på riktigt eller gör man till sig? Hallå, hur är det? Kolla, P ligger bredvid O. Och det är Oscar. Så han skulle ju kunna skriva Oscar. Typ slash Oscar. För han, alltså puss skulle jag också kunna skriva till mig. Hon har alltid någon kille på gång. Hon vet alltid vad hon ska säga och vad hon ska göra. Han bara, hej. Vänta, vad ska skriva en hej för? Han kan ju bara låta, alltså det låter så tråkigt. Han bara, ja. Tyst! Så hade jag gjort om det var min kompis. Jag hade slagit ett barn som jag inte känner. Hon övertänker så du bara sjunger om det och är sjukt jobbig. Fråga hur hon mår. Fråga varför hon har en cykelkedja runt halsen. Var schysst mot din kompis. Prata inte bara om dig själv. Jag fattar inte hur jag någonsin ska kunna få en kille. Åh, kolla! Det är fest och solen på fredag! Tackar, gud vad kul! Du är ju aslänge sen! Hon är en ganska dålig skådis också. 3 veckor sedan vi festade sist. Och det där att man ska älska sig själv. För att någon annan ska kunna göra det. Jag fattar faktiskt inte vad det betyder. Hur ska jag kunna älska mig själv? När jag ser ut så här. Alltså att känna sig ful, det är någonting som alla gör då och då. Vissa gör det hela tiden, det suger. Vissa gör det då och då. Jag kan säga, alltså ibland så vaknar jag bara upp. Och mitt hjärna, hallå? Min hjärna har bestämt sig för att idag är du ful som fan. Och jag bara, va? Varför då? Men du är bara det. Så är det. Jag fattar inte vad det beror på direkt. Och det bara kommer från ingenstans. Och ibland kan jag se ut som världens slusk. Och min hjärna bara, fan, idag kommer brudarna och grabbarna kolla på det. Jag vet inte vad det beror på, men alla känner så. Sen får ni inte heller glömma att alla har komplex. Alla har någonting på sin kropp som de inte tycker om. Och som de tror att alla ser och tycker är skitjobbigt. Men så är det. Jag har komplex. Jag har haft mycket komplex. Nu är det som så här, jag är 27 år snart. Man har ju tid. Man orkar inte bry sig. Det här är vad Gud gav mig. Och det är så här det får vara. Man har accepterat det med åldern. Det är en grej man kan trösta sig med om man är ung och har komplex. Ska jag berätta en grej som jag har haft komplex över hela mitt liv? Så kanske känns bättre för någon av er. Jag har ett bröst. Jag börjar om. Mina bröstben, eller vad säger man? De ska ju som sitta så här, ser ni det?
Men ett av mina såna här bröstben är så här. Så det är lite fram så här. Vilket gör att det står ut lite här. Jag vet inte om det syns nu. Okej, så här är min muskliga bringa. Och så ser ni att det som står ut lite grann så här. Det är som... Det står ut lite så där. Och det, när jag var 15 år, som den här tjejen är, det sög. För jag tänkte, om jag någon gång ska träffa någon tjej och man måste ta av sig tröjan, kommer hon säga, fan vad ful du är, och så vänder hon om. Så tänkte jag, att folk skulle bry sig om det. Och jag har varit med några damer i mitt liv. Och det är aldrig någon som ens har nämnt det. Aldrig. Aldrig på, och nu bryr jag mig inte ett skit om det. Men aldrig har någon sagt någonting om det. Vilket också visar på att det är i mitt huvud. Det är jag som ser det. Det är jag som tänker på det. Ingen annan gör det. Och så är det med era komplex också. Och den här tjejens komplex. Det är inget fel på hon. Och det är inget fel på er heller. Om ni tänker att min mittben är dålig. Eller min mun ser ful ut. Eller mina händer är små. Mina är ganska små. Det gör ingenting. För det är bara du som ser det. Och ingen bryr sig om det. Och sen finns det folk som försöker, de mår så dåligt i sig själva, för de tycker att de själva är så fula, så de försöker få andra att känna sig ännu fulare. Och det är de som säger, vilken ful mun du har, eller vad fula knän du har, för att de inte vill att folk ska kolla på dem. De vill att kolla på den här personen istället, kolla inte på mig, för jag känner mig så jäkla ful. Och det är så mobbning ofta fungerar. Summa summarum, har ni något komplex, försök att skita i det, det är ingen som bryr sig annat än ni. Hör du Vera? Kan du ta en bild på mig? Alltså det blir så konstigt med så här armen och allting. Det blir så här upptryckt och så. Vänta. Så här. Blir det bra? Ja. Alltså blir jag snygg? Ja. Ja men nej, kolla min mun. Vera, fokusera. Det här är viktigt. En bild på mig. Det är jättefult. Jag har typ tagit 100 stycken. Det är bra. Ja, hon är ju lite självtagen. Man behöver inte vara en dålig människa för det. Aj! Aj! Hjälp mig! Du, det är din första reaktionsvideo. Vad tycker du om hoina 40-sen? Jag gör mig. Nu får du gå ner. Han bet mig idag så jag börjar blöda. But I forgive you because we are a family. We are a family. Bitch. Ja, den sög ju. Ja, oh, nej. Ni vet att jag har nämnt det förut, hur folk bär mössorna. Hur bär pojken sin mössa? Den kan ju skydda ett skit. Låt mig hämta en mössa. Ja, men en mössa, utan att försöka promota min merch här. Jättefina mössor. Så här har jag min mössa. Vet ni varför jag har min mössa så här? För att det täcker mina jäkla öron. För de vill man inte frysa om, eller hur? Det är därför man har en mössa. Och det täcker mitt huvud. Skönt! Fryser inte. Men som ni ser så har den här sopan missuppfattat det helt. Den värmer ju inte pannan. Den värmer ju inte öronen. Vinden åker rakt in i ena örat och ut genom det andra. Så här har han mössan. Tjena! Nej, nej, nej. Men ska ni till Jonathan på lördag? Ja. Är ni taggade? Ja, jag är astaggad. Är jag astaggad med, eller hur? Ja. Hur länge får ni vara ute? Typ lätt bara. Ska ni klacka hårt eller? Ja, vi kommer asspåra. Det var fan tider när man... Eller det var inte tiden, men när man hade en tid som man skulle komma hem. Så du måste vara hemma 12. Jag får vara borta hur länge jag vill. Eller ja, inte, egentligen inte, för nu är jag en sambo. Nej, jag tar tillbaka det. Jag måste också vara hemma 12. Men hallå, du är ju kompis med Oskar, eller hur? Mm. Har han sagt något om mig? Kanske. Jag är alltid så tråkig. Det känns inte som att jag är mer riktigt. Men han är också min kompis. Vadå, ser det något positivt ut? Kanske det. Han gillar mig. Jag ser det på dig. Tror han kommer komma fram till mig på festen? Det kanske han gör. Jag vet faktiskt inte ens om jag vill vara med. Han kommer ju aldrig fram, han verkar vara så himla blyg. Vad är grejen? Jag tänker ganska ofta på att om jag skulle vara smalare så skulle det bli bättre. Också klassiskt tankesätt. Om jag bara var lite smalare då hade det blivit bättre. Om jag köper ett hus hade jag mått bättre. Om jag har en ny bil hade jag mått bättre. Man mår inte bättre. Man mår som man mår. Och det får man jobba på ett annat sätt än att försöka ändra sitt utseende eller köpa grejer. Kommer du ihåg i förrgår när du var i skolan? Såg du hur mycket Marco kollade in dig, eller? Marco i skolan? Ja, Marco i skolan. Han kollar inte på mig. Nej, men du vet när vi står i korridoren. Där vid skåpen, såg du inte det? Han kollade inte in mig. Vadå kollar inte in dig? Han kollade inte på mig. Det enda han gjorde ju var att stå och titta på dig. Sant. Han stirrar alldeles för mycket. Han stirrar som ett creep. Han tittar som Nilo tittar på bacon. Aggressivt och hungrigt.
Ni är i marken. Sluta. Eller vadå? Jag är alltid sådär, så jävla taskig. Jag tror han är intresserad. Okej, håll käften! Men, ta det lugnt, herregud. Han kollade ju på det, såg du inte det? Du kanske bara inte kollade. Var bara tyst, okej? Prata inte. Jag vill inte vara tyst, jag gillar att prata. Ja, nej, hemskt att hon blev så arg. Det var faktiskt hennes kompis rätt schysst. Jag känner mig helt värdelös. Jag drar ner alla runt omkring mig också. Jag vet inte vad jag ska göra. Det känns verkligen hopplöst. Ja, så jag tycker redan jag har gett mina tips. Hej Emil Hansis, hoppas din video blir bra. Det hoppas jag också. Jag tror vi är halvvägs in nu. Like, tack för stödet. Det behövde jag. Nu hörrni ska vi gå vidare till nästa avsnitt. Och det avsnittet heter 15 i mitt liv, mamman från helvete, mjöl i en påse och släng ut genom fönstret. Och det här är en video som jag tidigare har börjat se på i mina 15 i mitt liv-videor. Men jag avbröt det eftersom att jag ansåg då att den var för hemsk. Har det hänt helt sjuka grejer? Ah, jag insåg att jag kan inte reagera på det här. Det är för tråkigt och hemskt. Men nu... Nu har jag sett så mycket hemskt i 15 i mitt liv-videor. Så jag skiter i att den är hemsk. Nu ser vi på den. Ibland är saker hemska och då kan det vara bra att skämta om dem ibland och avdramatisera det. Och man kan även lära sig någonting. Nu ser vi på 15 i mitt liv, mamman från HV-etet. Du vet vad som händer om du gör det, Miranda? Skräckfilmsstart. Hade ni velat ha den där kvinnan efter er? Nej. Sen också... Att det rycker i dörren sådär. Det är skräckfilm deluxe. Jag var med om det en gång när jag bodde i en lägenhet inne i stan. Inne i stan? Ja, det var kul. Hur som helst, när jag bodde där inne i stan så... Klockan 3 på natten så vaknar jag av att det knackar på min dörr. Och jag går till det här lilla hålet där man kollar vem som är utanför. Och det står en kvinna där. Jag öppnar såklart inte dörren, jag har bara kalsonger på mig. Och klockan är 3 på natten. Så jag backar tillbaka 2 steg. Och sen ser jag dörren. Och jag håller på att skita på mig. Det bankar igen. Och jag vet inte vad jag ska göra. Jag funderar på om jag ska ringa brandkåren. Och låtsas som att det brinner hemma. Bara så att de kommer hit och tar bort henne. Men jag vågar inte göra det. Det kanske var bra. Så jag bara står där och tittar. Och jag tittar på henne i nyckelhålet. Till slut blir hon lite trött. Hon står och sparkar i dörren till slut också. Och sen sätter hon sig i en trapp där. Sitter och vilar i några minuter. Och sen kommer hon tillbaka och börjar banka och slita, skrika, ropa mitt namn. Fruktansvärt! Hon höll på i säkert en timma drygt. Säkert 2. Det blev ingen sömn för mig den natten. Sen jag haft det några gånger, det var mest när jag bodde i lägenheten. Jag hade också någon som då öppnade jag faktiskt, för då var typ klockan 12 på kvällen. Och hon var jättefull och skulle in i min lägenhet. Det var också lite awkward. Gör inte så mot någon, det suger. Nu har jag kameror här runt hela huset så att nu är det nästan aldrig någon här. Och är det någon här så ser jag exakt vem det är. Du vet vad som händer om du gör det! Min mamma är helt galen. Jag vet inte vad jag ska göra. Det här får man ju ångest av direkt. Massa disk på diskbänken. Diska för tusan, de har en diskmaskin där bak. Min diskmaskin, den har blivit värdelös. Jag håller på att bli fullkomligt sinnessjuk. Jag har stått och skrikit och gråtit vid diskmaskinen för det blir fasen inte rent. Om jag var i ett rum tillsammans med 2 seriemördare och min diskmaskin och jag hade en pistol med 2 kulor, då hade jag skjutit min diskmaskin 2 gånger. Så mycket hat jag den. Det är jag, min mamma och min lillebror Felix som bor här. Och så Tass, våran hund. Min pappa flyttade härifrån när jag var liten. Felix pappa har aldrig bott här. Vi har ingen kontakt med honom. Hunden, Miranda! Hör du inte vad jag säger? Jo. Mamma har blivit mer och mer sjuk i huvudet. Hon har nästan alltid varit rätt arg och sur. Men nu har det blivit mycket värre. Du ska gå ut med hunden nu, sa mamma. Ja, jag ska. Nu, snälla! Men käften, Felix! Ja, hennes kalliskabiga look-alike-brorsa var ju sjukt irriterande i alla fall. Ah, han är en smooth criminal också, den här douchebaggen. Han tar henne som boy. Min hemlighet, det är att mamma slår mig. Hon kan bli arg för vad som helst. Okej, nu var det inget kul längre. Det är att mamma slår mig.
och kan bli arg för vad som helst. Ibland får jag stora blåmärken. Och ibland har det hänt helt sjuka grejer. Så vad är det här för skräckfilm? Jag tror det var här jag slog av videon förra gången. Ja, det är absolut, det är inte minsta kul det här. Man måste få skratta åt hur de har genomfört det här skådespelet. Och sen går hon. Tro för fasen inte att jag skrattar åt barnmisshandel. För då går jag ifrån. Jag skrattar åt det här avsnittet som ser lite fånigt ut. Jag vet inte vad jag hade gjort. Varför hon gjorde så där? För att hon är dum i huvudet och ser ut som The Grudge. Man måste ju ha brutala problem själv om man känner att nej, jag ska nog ställa klockan på 3 och sen ska jag kliva upp mitt i natten och sparka till mitt barn och sen ska jag gå och lägga mig igen. Någon gång har jag försökt berätta för pappa. Kan jag få på oss hela tiden istället? Fast det har vi ju snackat om, Miranda. Du vet att det inte går, inte nu. Hon är arg hela tiden. Men hon har det också tufft. Hon jobbar ju så mycket och hon är trött och du måste vara lite schysst mot henne. Det är ingen ursäkt att vara en douchebag för att man jobbar mycket och är stressad. Dock, medan jag säger det här så känner jag att ibland när jag är stressad och jobbar mycket så kan jag vara lite mer otrevlig. Josefin säger att jag är en bitch ibland och det gör ont här i hjärtat. Vid mitt sånt här konstiga bröstben, där under har jag ett hjärta och där gör det ont som fasen när hon kallar mig för en bitch. Och hon menar det verkligen. Hej gubben, kom vi kolla på en mamma som är dum i huvudet? Ja men kom! Okej, då fortsätter vi. Jag vet inte om ni ser Milo. Men vi ses ju på lördag, eller hur? Nej, jag vet inte. Felix vill inte att jag åker bort just nu. Det är svårt. Jag vågar inte säga som det är. Kolla, tänk att någon har designat de här grejerna. Otroligt fult. Varför gör man såna trapphus som är så bedrövliga? Personen som har gjort de här har säkert gjort Frölundas nya logga också. Eller hur? High five. High five, Milo. Så jag lider med er alla Frölundas supportrar. Det där var inget kul. Alltså, det där önskar man inte sin värsta fiende. Du ska ställa toan nu som mamma. Men vad är ditt problem, pojk? Han är ju som mammans sidekick. Toa, Miranda! Mäh! Nu! Annars kan jag glömma att du får gå till pappa nästa helg. Fy fasen, vilken douchebag hon är, mamman. Ligger där i soffan, inbäddad i en mysig filt och läser 50 Shades of Grey och är jobbig. Hon gör ju inte ett skit. Hon kan väl ställa toan. Ens barn är inte ens slavar. Hon tvingar mig att göra massa saker hela tiden. Ursäkta mig, men den där toan behöver städas. Och den behöver städas ordentligt. Ser ni där längst nere? Där det är lite... Vad det är? Du måste ju ner med borsten i hålet. För fan, du kan ju inte bara skrubba där och tro att det blir för rent. Ska jag behöva visa hur man städar en toa? Jo, hörni, mitt namn är Melanchius. Och i vårt hushåll så är jag toansvarig. Jag tackar min sambo för förtroendet. Genom att hålla toan så ren den bara kan vara. En grej som är väldigt viktig när man håller på med toaletten, det är ju den här toaborsten som ni vet. Så det är alltid först att jag kollar så att den är ren. Jag kan kolla på den. Ser bra ut. Luktar helt okej. Vi behöver en ny toa. Så. Det jag först alltid gör, det är att jag tar spray. Och så sprayar jag kanten här, där man sitter med skärpsen. Och sen torkar jag av. Sen gör jag samma grej här. Här är det jätteviktigt, här blir det kiss ibland och sådär. Särskilt om man har kompisar som står upp här och säger idioter. Ibland kan man köra här nere. Jag kommer inte göra det nu för julafton har redan varit. Så lyxigt ska vi inte ha det. Usch, nu har vi tvungen att skita precis när jag spelade in här. Det här. Nej! Jag slänger. Nej! Nu kommer vi till det riktigt spännande momentet. Det är att man tar och spolar så här. Wow! När man har gjort så här så brukar det låta stå i typ en halvtimme, timme. Och sen tar man den här rackaren. Och så gör man sig överallt, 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 överallt. Men viktigast av allt, i sig i den. Så här.
Spola, och då tvättar man av borsten under tiden när man spolar. Nej, jag tvättar ju som av den här, det är ju rent vatten. Och sen är det klart. Jo, men hörni, då vet ni hur man rengör en toalett. Då håller jag den här rent i 2 år så har min sambo lovat att jag ska få bli köksansvarig. Jag vill inte hoppas på för mycket. Nu går vi tillbaka till videon. Men jag är van på något sätt. Men det värsta är att någon börjat bli riktigt dum mot Felix också. Vad har det varit? Det var hon inte förut. Aj! Vad fan gör du? Jag berättar för pappa! Eller polisen! Ah, fy fasen vilken ragata. Får man säga ragata? Du vet vad som händer om du gör det? Hon säger att om jag berättar för någon så kommer de och hämtar Felix. Och så hamnar han någon annanstans. Även om det skulle gå så kan jag inte flytta till pappa. Jag kan inte lämna Felix här med henne. Jag kommer ingenstans. Ja, fy fasen alltså, vad segt. Kommentarerna har inaktiverats. Vad fasen, jag skulle kolla på kommentarerna. Man kan tycka att det här avsnittet är roligt, och det är det, för att det är ganska dåligt gjort. Men man får heller inte glömma att så här har vissa människor. Vissa föräldrar slår sina barn, även i snälla Sverige. Om jag googlar nu, min mamma slår mig. Vars kommer jag då? Ge mig några minuter och läsa på här. Mina föräldrar slår mig. Våld. Så här är det. Det här var ovanligt krångligt, tyckte jag. Pissdåligt. Jag tänkte att jag skulle donera en 1000-lapp till någon av de här, men jag hittade inget bra. Helt ärligt. Jag vet inte vad jag ska donera till. Jag vet inte vad jag får. Vi skiter i det. Det här är det bästa jag hittar. På BRIS så finns det ett nummer man kan ringa som är 116 111. Du kan fråga vad som helst och det är öppet hela tiden. Du kan ringa när som helst. Och då kan man även boka tid med en kurator om man vill. Man kan även mejla dem. Så jag länkar den här sidan här nere, och är det någon som har såna här problem, snälla, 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 gör mig en tjänst och försök få hjälp. För ingen ska behöva ha det sådär. Ingen. Nu slutar det lite sorgligt här, och jag vill ju gärna lämna ett leende på era läppar innan vi går, så att kan berätta en rolig historia. En gång när jag var på ett gym i Norrköping. Jajamän, jag går på gym ibland. Nej, det gör jag inte, men där ett tag höll jag på. Då var jag på ett gym då, jag kan inte så mycket om gym. Jag satt där och gjorde min grej, och sen kommer en svinstor herre och säger: kan du passa mig? Och jag bara, va? Jag kör bänkpress, kan du passa mig? Vad det betyder är att jag ska hålla koll på han, typ hålla i stången ifall han inte orkar så han inte dör. Fan, kan jag gymspråk? Kan du passa mig? Jag tänkte att hans, ja men, vårdare eller något inte var i närheten. Och han förstod att han behövde hjälp. Så jag som bara, ja men då kan jag då kan jag passa dig. Då gick han till den där stången, och så gick jag efter han. Och sen så höll han bara, passa mig då. Och jag bara, vad fan betyder det? Jag vet inte vad det betyder. Han bara, men håll i stången så jag inte mosar mig. Jag bara, ha okej. Okay. Stången var så himla tung, så jag sa till honom att om du nu inte orkar så kommer inte jag orka hålla upp den heller. Utan då kommer du mosas, så det ger ingenting. Det enda som det ger är att du kommer att vittna till din död. Jag kan säga till dina nära och kära av dina sista ord vad som förmodligen kommer att vara. Som tur var så klarande. Och jag visste inte heller vad jag skulle göra. Så jag stod så här, jag tänker ju att folk står, kom igen, en till, kom igen. Mer kan du, kom igen! Så jag som bara, kom igen, ja, kom igen, härligt, ja. Det var sjukt stelt, och jag var aldrig på det gymmet igen, för jag ville aldrig passa någon igen. Det var en liten anekdot i alla fall, hoppas det gjorde någon lite gladare. Jo, men hörni, det var den videon. Glöm för tusan inte att lämna en like innan ni drar vidare här på YouTube. Sen får ni bara ha det så himla bra. Ta hand om er, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej!